Precis. Och jag står här i Green Room där det tydligen har stormat en hel del alldeles precis. Vad är det som har hänt? Ja, det är tydligen El Niño som har dragit fram här. Eller om det möjligen är El Baño, vilket är nästan ännu värre. Precis. Och vad beror de här stormarna på? Växthuseffekten. Precis. Ja, alltså vi har ju hittat här dvärgbjörk till exempel. Det ska ju normalt absolut inte finnas bland sådana här tropiska växter. Men titta, och det är precis kottar i också. Terrakottakottar. Precis. Ja, alltså det här beror på växthuseffekten. Mm. Och du kan ju se här borta Brandsta City Släckers. Precis. De skulle ju normalt alltså inte ha en sportslig chans i sådana här sammanhang. De har alltså tagit sig till final i Globen. Precis. Och vad kan vi som tittar göra åt det? Ja, ordna eldsvådor, ge ut på tunna isar, skicka upp katter i trä, vad som helst som håller de här killarna sysselsatta normalt sett. Så att de kan hålla sig borta från sådana här dumheter. Precis. Tack så mycket. Nu ska vi lämna ord och bild över till scenen. Precis.